Välkomna till Klubbhusets julkalender med tomten och tomtemor! Hej alla barn och vuxna, välkomna till julkalender nummer 5 på Klubbhuset! Vad ska det vara i luckan idag, tomtvar? Ja, tomtemor, i dagens lucka har vi den här zonklubban. Är det rosa på denna klubban? Det ska jag ha, jag tar den här. Det är inte, du ska inte sälja den här min. Hej då. Ja, nu gick tomtemor iväg med alla klubbor här. Men det är i alla fall en Zone Air Curve som vi har nu i luckan. 10 stycken ligger det för 700 kronor. Tomtemor!